Thomas, han tyckte att köket var alldeles för stort. Så han ville ha plats lite gemytligt. Så han tog med sig kanske den största röken grillen vi har sett. Men då blev det ju bra resultat också om man har riktiga grejer, så det är ett bra initiativ. Vi såg innan här, eller alldeles nyligen när Thomas stekte på köttet väldigt, väldigt hårt. Det är ju tillagat först och fått vila och sen så får den hård påstekning så man får den här härliga ytan. Och så ser vi också att det här är ju, det är ju lite oädla som vi sa, detaljer kanske på, men de ser ju ut som, ser ju väldigt fina ut i färgerna när vi tittar på dem. Och vad vi får då av Thomas Sjögren, vi får en kolgrillad bog av lamm förstås. Vi får en rosa stekt lammstek, savojkål fylld med syrlig potatiskräm, smörkokt kål och lök, lakrispicklad fänkål, stekt silverlök, senapsmarinerade kålskott, sotad pak choi, krispig kål och grillbuljong smaksatt med dragonolja som kommer här. Så här är återigen fänkål, lakris, anis har vi också en kryddning som vi gärna har sett mycket av idag. Mm, här kommer de härliga brynta lök. Delarna, vad kallar de? De blir alltid så trevliga små skålar när man häller. Ja, men det är trevligt. De är bra smaken till för en sötma. Och har man då kanske vänt med lite någon syrligt så är det otroligt bra tillbehör. Den lakritspicklade fänkålen är ju väldigt intressant. Här ser ni också hur komin hjälper till och håller upp så att vi får upp lite snabbhet i lägget. Återigen så vill jag verkligen säga någonting. De här eleverna har jobbat grymt hårt idag. Och ska ha är värda en väldigt, väldigt stor eloge för det de gör. Utan dem så hade det varit väldigt, väldigt tufft för våra finalister. Mm, här ser vi då krispig kål. Och sen någonstans ska vi ha sotad pak choi. Det kanske är den som åker på nu förresten. Det ser härligt och fräscht ut. Tydliga färger. Där finns några små intressanta. Och nu kommer musiken igång. En minut kvar, Thomas Sjögren. Köklimotta, Saurichihara. Och nu får vi då kök nummer 5. Som blir helt klar, Thomas Sjögren. Vi är alltså mer än hälften klara och känner nästan hur det har strömmat till. För det är helt fullt nästan på läktarna. Nej, längst upp finns det platser fortfarande. Men, Kör in hela. Vi är kvar och smaka på det. Tack. En fisk- och skaldjursrätt och och förutom den som vill bli serverad nu av Thomas Sjögren som kom ut i god tid var då tre till då, lammrätter som skulle komma ut. Och här får juryn lite kaffe och det kan man väl säga också att har ni inte varit ute och besökt besökmåten där ute så tycker jag faktiskt att ni ska passa på att göra det. För att det så får man smaka på, ni kan ju inte bara titta på oss men vi smakar, det blir inte tråkigt för er. Ja, nu kommer den. Läser servisen då bakom honnörsbordet och serverar fram lammet till bland annat Fredrik Eriksson, då juryns ordförande och prins Carl Philip och Henri de Sauvage och förra årets kock, eller nuvarande, han är ju fortfarande, han släpper ifrån sig glorian ikväll. Philip Fastén, han har inte många minuter kvar nu som regerande årets kock. Det är bara timmar vi pratar om egentligen. Mm. Så. Anledningen till att ta lite lång tid innan vi får lammet är för att Mikael Björken är så otroligt noggrann.
när han visar upp det för juryn. Och sen så vill vi ändå få upp Thomas till oss. En till lammet där då. Och här kommer du upp till oss då. Thomas Sjögrens då lammrätt som dyker upp här. Kolgrillad bog av lamm, rosa stekt lammstek, savoy, kol fylld med syrlig potatiskräm. Härlig anrättning. Vad är Thomas? Han har fått smita iväg. Ibland händer det att de smiter iväg. De glömmer bort oss. Jag tror vi är det ska ännu ha mer sås där? Ja, jag skulle tro att vi ska ha lite av den här och spräcka såsen på lite grann. Ja, lakritspicklad fänkål. Den får han förklara. Det var Thomas som hade blåbäret. Så det ska vi fråga om. Om vi får fram honom. Vi börjar smyga äta medan vi väntar på Thomas. Han är där. Han håller på och häller på lite sås på till juryn. Ska vi se, då har vi alltså kolgrillad, det är den här som är kolgrillad. Vi har rosa stek, lammstek här. Vi har den goda fyllda savoykålen som är här då, som har fyllt med lite annat gott. Syrlig potatiskräm och lakritspicklad fänkål. Ja, är det den här? Den måste man ju, man måste känna om det är eller lök. Ja, det är lök. Ja, det är löken. Den kanske, nej. Där. Vad tror du om det? Är det bara kål? Ja, det känns som bara kolla. Ja, det känns väl som en picklad grej. Ja, du. Den då. Det kan vara. Då förstärker man ju. Välkommen. Jag har skurit mig, det var därför jag. Det kan vara lite varmt. Vilken lite suck. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Har du också skurit dig? Ja. Varan detta? Jag vet inte. Jag höll på att hylla jordeskockor och så, som vanligt så ska man ha nya grejer när man går in. Och så har man en ny mandolin som är lite för vass. Var lite bra så. Så har man lite för bråttom. Snabb fråga om fisk och skaldjurs rätten. Hur resonerar du med blåbär? Bara få in en bärighet och lite fruktighet i rätten. Så. Jag tycker det passar väldigt bra till kräftan. Det är ingen överdriven blåbärston, men det är ju fortfarande. Nej, det var ju väldigt delikat och mild där. Ja, den är väldigt färgmässigt så elegant. Den är passar bra. Det var intressant. Det är ju ett ovanligt grepp. Men ja, det är en god kombination också med jordtjocka, ingefära och blåbär. Jag kan säga att den här bogen var helt magisk god. Ja, det är ju den är bra. Ljuvlig. Det är det som är själva huvudpjäsen kan man väl säga. Du har just fått den här texturen mörk, på utsidan. Och grillad. Och gärna lite krispig på toppen. Och sen så. Det var den som var i ägget. Det var i ägget, ja. Och även här så är det kul att du använder så pass många olika sorters kål, lök och anis och fått den smaken i fänkålsidan här. Ja. Ja, man får jobba med det som finns. Och så. Jag gillar ju det här lakritsanis. Och så, om man får en bit fänkål i munnen bryter det av väldigt mycket. Mm. Kommer den ner i buljongen också att den liksom ligger kvar i efterhanden också i munnen. Man känner när man andas in då, att man nästan har lite lakrits i. Och det är en vacker rätt just med att du spräcker örtoljan med den fina fonden eller det fina avkoket. Där. Den är perfekt. Du ska vara supernöjd med den verkligen. Mm. Ja, men det känns jättegott. Som en enkel god. Och du känner dig nöjd med dagen? Inga förutom med din lilla mandolin? Ja, absolut. Det är första finalen och man börjar känna sig hemma i den här köken. Det har varit jättekul hela dagen. Ja, det är bra. Det ser ut som att du har haft trevligt och du har jobbat lugnt och sansat tycker vi. Nu ska du iväg på lite intervjuer med media och sen väntar vi ett litet tag och sen så får du reda på oss. Ses sen. Ja. Tack så mycket. Thomas. Tack. Du har jobbat grymt. Stor applåd Thomas Sjögren som då är den femte av våra finalister och lämna då sin sista rätt.